Yes, härligt. Kan vi bara tvinna den runt Linus armhåla eller något? Oh no, it's an armhåla. Linus, vad är du? It's another rip on the Linus. Vilken trogen vän du har, Linus. Vad bra att du tog hit en kompis som stöttar mig. Here I come! Och han är här. Holy shit! What the... Surprise entrance! Holy hell, man! Welcome. Dramatic entrance is dramatic. Holy fuck! Surprise, motherfucker! That was pretty epic. Det kan man säga allt efter det här.